som är en tillståndsmarknad och en licensmarknad. Där har vi inte de direktiven så att säga, utan där har vi följande svenska statens ägardirektiv på alla svenska statliga bolag. Men den stora skillnaden är ju nu att ni då erbjuder en nätkasino, och det har ni ju inte kunnat göra tidigare. Vad betyder det för Svenska Spel det här att ge sig in på den där konkurrensutsatta marknaden? Ja, för Svenska Spel betyder det ju att vi får konkurrera med samma villkor under samma regelverk, och det är en viktig faktor. Vi vill kunna erbjuda de spelare som kunderna efterfrågar, nätkasino efterfrågas av kunder. Samtidigt så vet vi att nätkasino är den produkten som har störst risk för spelproblem, och därför lanserar vi